Is this my offline save? Just have a riot in Salinor. Så i alla fall, jag har en armé som ska täcka hela Salinor-regionen. På det. Kanske borde resa upp en armé i Dubban. Får jag göra. Thank you.
ministerposter utdelade. Regroup. Marching formation.
any blood work now. Their missile infantry, or mounting an enveloping rear attack. The enemy approaches. Use them while you're heavily outnumbered. Our reinforcements have arrived. Batman!
Japanese! All of them! Everyone, battle order! General is under attack! They flee before our might! Stop!
jag väl deras trupper just nu. Involvar dem med sin flinke. Det är baserat på strategin som var vid slaget i Alperna som han har börjat rida. Skulle kolla på den här döden. Det är snabbt. Förlorar han den roll. Två enheter, tre enheter kommer lösas upp. Om vi inte tar på oss krigare från rebellerna. Vilket är lika bra vi gör. Det här spelet kommer jag visa vissa delar.